Välkommen till måndagsbön. Det är den femte söndagen i påsktiden och rubriken det är växa i tro. Vi ber. Tack Gud att du har gett oss Bibeln, ditt ord, församlingen, våra syskon i tro och våra medmänniskor som hjälp för att växa i tro på dig. Tack för din kärlek som återupprättar, värnar, stärker och vill oss alla så väl. Kärleken som vågar gå till rätta med det onda i livet. Tack för ditt ord som belyser både in- och utsidan av vårt liv. Gud, tron innebär ibland kamp och det kan göra ont att växa. Särskilt när våra tankemönster och förståelse behöver utvecklas och ibland ändras. Tack att du går med i den kampen och tror på oss. Tack för att du är generös med trons gåva till alla som längtar och önskar den. Den största utmaningen, Gud, kan vara att växa sig så stor att den vågar bli liten. Hjälp oss med det modet, för barnen och livets skull. Låt oss aldrig bli så stora att vi inte ser de små. I Jesu namn. Amen.